Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är snabb start från nummer 3, Voluntary Simplicity. Galopp för 5, Maximilian Trotter. 3, Voluntary Simplicity. För nummer 4, Digital Product och 1, Let It Happen. Ur den första kurvan så leder nummer 3, Voluntary Simplicity. Följs närmast av 4, Digital Product och 2, Blue Motion. Invändigt är nummer 1, Let It Happen. Första 500 meterna öppnas efter 1.12,4. 3, Voluntary Simplicity före 4, Digital Product. Sedan 1, Let It Happen. Utvändigt är 2, Blue Motion. Så följer 9, Formation och nummer 7, Holy Heart. Invändigt sedan nummer 5, Maximilian Trotter i andra spår, nummer 10, San Esterell, och så avslutar 6, Sapphire Horse. Ut på sista bort långsidan, 3, Voluntary Simplicity, längden före 4, Digital Product. Första häst i andra spår, nummer 2, Blue Motion, så det är ett Let It Happen, 7, Holy Heart. Angrepp då från nummer 10, San Esterell, följs i rygg av nummer 6, Sapphire Horse. Samtidigt så kommer man upp till första 1000 efter 1.13,0. Snart bara 500 meter kvar. Leder gör 3, Voluntary Simplicity. Utvändigt finns nummer 2, Blue Motion. Där bakom 4, Digital Product och nummer 1, nummer 10, San Esterell. Femte häst är nummer 1, Let It Happen. Sjätte, 7, Holy Heart. Sida vid sida strax inne på upploppet. 3, Voluntary Simplicity och nummer 2, Blue Motion. Där bakom nummer 10, San Esterell. Invändigt 3, Voluntary Simplicity. Utvändigt 2, Blue Motion. Här kommer också 10, San Esterell. Längst ut försöker 1, Let It Happen. 10, San Esterell är på väg att koppla ett litet grepp. Här kommer nummer 1, Let It Happen, sista biten. Och det blir hårt i mål. Diskvalificerade hästar, nummer 6, Sapphire Horse, nummer 5, Maximilian Trotter, nummer 2, Blue Motion. Då har vi preliminärt resultat från kvällens nionde lopp, V64-6. Och segern till nummer 10, San Esterell, tränad och körd av Flemming Jensen. Tvåa nummer 1, Let It Happen, Wim Pal. Trea nummer 3, Voluntary Simplicity, André Eklund. Ordningsföljden mål, 10-1-3 och kilometertiden 1.12,1.
Ja, det blir en riktig dubbel för Flemming Jensen. Du har vinnit båda dagens dubbelloppen med Sönn Estrell. Ja, det blir en bra dag på jobbet. Ja, det kan man säga. Det började lite dåligt, men slutet bra. Det är det viktigaste. Ja, det kan man säga. Ja, berätta om det här loppet. Ja, det är klart, det blir väl inte något önskelopp. Jag fick ju andra spår hela vägen, kan man säga. Och det kan vara svårt att vinna ett sprinterlopp på för andra spår. Men det gick ju akkurat. Vi har liksom marginalen på vår sida. Det var en bra avslutning. Ja, vi kunde ju fort till slut och han stumnade ju lite till slut, men han klarade sig ju i mål. Jag trodde nästan Willems häst skulle vinna. Det stod så ut, han kom väldigt fort. Ja, den kom fort och så kom den så långt ute, så min häst hade väl ingen chans att svara. Och jag var inte säker att jag hade vunnit loppet faktiskt. Ja, och sen så har du tackat ja till att vara med och bestora pris med Montgomery Hill. Vad tror du om den uppgiften? Jamen, det är klart att det är ju en tuff uppgift och det är klart det är en uppgift som vi ser fram emot. Och han har ju visat att han håller form och kan öppna snabbt och avsluta snabbt, så det är ju stor ting i det sammanhang. Så vi ser fram emot och hoppas självklart vi får ett fint spår. Har han varit bättre fast han har 12 år? Nej, jag tror det faktiskt inte, och samtidigt är stilen ju blivit bättre på ham också. I Malmö öppnar han ju lige under 7 de första 5 och avslutar ju riktigt fort också. Så nej, han har nu nog aldrig varit bättre, tror jag. Han kommer ju från 2 jättefina prestationer. Han var ju 2, han vann ju och slog Mosaic Face där på 10-1 i Malmö. Och sen så vann han ju och tyckte med gott om krafter kvar i The Red Mile här för 2 veckor sedan. Ja, nu här Red Mile, det blir ju lite taktiskt, men vi kunde ju otroligt fort till slut. Och det är klart, kan han göra det i repris en gång till, så är det ju inte många som kan gå snabbare. Så vi hoppas att vi får en fin dag. Ja, det blir en väldigt spännande slag. Du är stort grattis det här och en bra dag på Åby. Ja, tack ska du ha. Dags för segerdefilering, Sanne Sterell och Flemming Jensen.